Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, the bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, the bird, bird, bird. Well, the bird is a winner. Well, the bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, the bird, bird, bird. Well, the bird is a winner. Well, the bird, bird. Jag tror aldrig jag blivit så glad som en dag när jag hittade en mask i en ask. Och själv så heter jag Valle. Masken den fick heta Kalle. Jag döpte den som bara katten i vanligt vattenledningsvatten. Jag tänkte dig ska jag dressera så du kan göra mycket mera än bara ligga platt på marken. Vi kunde ordna maskcirkus i parken. Du kunde dansa på snören, springa baklänges med huvudet före. En liten hatt kunde dra med vita bränden och var bra. Och gullebyter är ju inte svårt ifall man inte slår för hårt. För då så ramlar man på ask tillbaka i sin lilla ask. Åh! Jag skrek, sorry. Det är lugnt, det är lugnt. Ja. 1 2 3 4. Nice, man. Bra. Vi hade en tvål eller en som 900 missar 4 då. Och så kan man öppna den bak. Yeah. Yeah.
Vi är på tår i Ryssland. Och det är jävligt kallt. Vad fan? Whatever you need, not that far. Is there anything else left to go wrong? Is there anything else left to go wrong? So short-lived, not even a chance to fly. Vad är din grej då? Raggar. Raggarbilar? Ja. Vi har en Cadillac DeVille från 1970. Vi har en min fot. Det är så ont. Jag smittar. Yes! Ja! Åh, fint. Jag hoppas ni också förstår att det blir ju ändå en förstörelse. Alltså egentligen tänker vi inte så, men det, vi fattar att det är så. Vi tänker inte på det när vi gör det. Jag förstår det. Det är ju den ena sidan, och sen jag förstår er också från andra sidan att försök att göra det så snyggt som möjligt efter det. Ja, absolut. Åh, oh, kör!